Hejsan. Vi har precis öppnat en ny Kina restaurang i Centrum. Vi har cyklingkassemötter. Vi har också cykling med sås. Vi har sushi. Vi har sushi också. Vi har också en mycket bra buffé. Så kom in till våran... Men du, kom in till Ling Ling. Ja, just det. Så tack så mycket, kom in till oss. Och Ling. Ling Ling. Ling till oss också. 19, 50, 50 och 40. Tack så mycket.